I Rapport ikväll. Oerhört jämnt i det tyska valet och nu räknas rösterna för fullt. Vi får direktrapporter från valvakorna. Det svenska samhället öppnas upp igen, men oron är stor bland riskgrupper som inte erbjuds en tredje dos vaccin. Man ska tillbaka till jobbet och träffa folk som kanske inte är vaccinerade. Och de kallas för morsgrisar. Två av tre italienare bor kvar hemma när de är 34 år. Välkomna till Rapport. Vi ska börja i Tyskland där valet ser ut att bli mycket jämnt mellan de två största partierna. Kristdemokraterna, CDU och Socialdemokraterna, SPD. I en vallokalsundersökning leder SPD, i en annan är det helt jämnt mellan de två stora partierna. Båda kanslerkandidaterna säger nu att de vill försöka bilda regering. Es wird erstmals aller Voraussicht nach eine Bundesregierung mit drei Bündnispartnern geben können. Deshalb werden wir alles daran setzen, eine Bundesregierung unter Führung der Union zu bilden, denn Deutschland braucht jetzt eine Zukunftskoalition, die unser Land modernisiert. Und natürlich freue ich mich über das Wahlergebnis, das die Bürgerinnen und Bürger dieses Landes gewählt haben. Sie haben entschieden, dass die Sozialdemokratische Partei bei allen Balken nach oben geht, und das ist ein großer Erfolg. Och nu har vi med oss våra utsända, Christoffer Wendick på CDUs valvaka, Cecilia Gralde på SPDs valvaka och David Boatti på De grönas valvaka. Först till dig, Cecilia, hur är reaktionerna där du befinner dig hos SPD? Ja, när den första vallokalsundersökningen presenterades, då utbröt ett segervrål, skulle jag säga, här på SPDs valvaka. 2 procentenheters skillnad, det gjorde att nervositeten släppte, man andades ut. Nu skulle jag säga att nervositeten är tillbaka. Som du sa, de senare mätningarna visar att det är otroligt, otroligt jämnt mellan de konservativa och Socialdemokraterna. Så den här kvällen kan verkligen bli en riktig rysare för de stora partierna. Mm. Det måste bli en koalitionsregering. Vad hoppas de på utifrån de mätningar som finns nu? Ja, Olaf Scholz har ju varit väldigt, väldigt tydlig med att hans favoritpartner, det är de gröna. Men det där räcker ju inte, och det är där som marknadsliberala FDP kommer in i bilden, och Christian Lindner. Han i sin tur har bara för någon dag sedan sagt att ja, han varnar för de gröna, och han vill ju mycket, mycket hellre bilda en koalitionsregering med CDU, CSU. Ett annat alternativ för Olaf Scholz skulle kunna vara Die Linke, men tittar man på mätningarna nu så ligger de och balanserar på 5%-spärren, så det kanske inte allt är möjligt. Vi kommer följa siffrorna. Det ser som sagt ut att vara oerhört jämnt. Mm. Ja, då är frågan hur tongångarna är hos CDU ikväll, Christoffer. Det är sammanbitet. Nu har många gått ut här i sommarvärmen och står och pladdrar om egentligen vad vi hörde partiledaren Armin Laschet precis säga, som vi såg här för en liten stund sedan. Han vill alltså gå fram och bilda en regering, trots att han i nuläget ser ut att hamna tvåa. Men avståndet har ju krympt. 1,2 procentenheter enligt senaste räkningen. Och jag känner att hos en del här börjar liksom nerverna att spela. Vad hoppas då CDU på? Vilken regering skulle de vilja få till? Ja, men det som är den enda möjligheten egentligen för Armin Laschet är att knyta till sig de gröna, Miljöpartiet och Liberalerna. Och i talet som han höll här så var hans lockrop väldigt tydliga, särskilt i de gröna, där han lovade att skapa en koalition där alla kan ge vad de har lovat till sina väljare, att alla kan leverera. Och det här visar ju att dragkampen nu är igång mellan SPD och CDU
av de här två kungagörarpartierna, de gröna och liberala FDP. Ja, precis. Vilka som får bilda regering, alla behöver ju ha med sig de gröna, David. Du befinner dig på deras valvaka. Hur ser de på sina resultat till att börja med i vallokalsundersökningen? Det är ju betydligt bättre än förra valet, men betydligt sämre än när de gröna faktiskt var största parti en kort period i våras. Så att det är lite besvikelse, men ändå hyfsat nöjda. Och de vet ju om det här att de kommer med stor sannolikhet få ingå i regering, hur det än blir här. Så det finns en viss hoppfullhet. Här just där jag är på en lokal vaka i mitt i Berlin, en ganska alternativ stadsdel. Och här är det ju inte så många som vill se den här koalitionen ihop med CDU. De hoppas att Baerbock inte ska lockta sig lockas över till Kristdemokraterna. Då får jag tacka dig, David, och Cecilia och Kristoffer, och ni återkommer alldeles snart, för det är nämligen så att kvällens agenda börjar redan klockan 20 och är då ett specialprogram inriktat på det tyska valet. Nike, berätta. Ja, vi sänder valvaka med uppdateringar av resultatet, analyser och kommentarer från våra utsända på valvakorna och från gäster i Tyskland och här i studion i Stockholm. Och vi drar alltså igång klockan 8 och sänder fram till klockan 10 ikväll i SVT 2. Missa inte det! Sverige nu. I veckan som kommer så tas de flesta av coronarestriktionerna bort, och många ser fram emot att börja återgå till vardagen. Men det finns de som känner en stark oro för att bli svårt sjuka. Och det är de riskgrupper som inte har erbjudits en tredje dos vaccin. Personer med kraftigt nedsatt immunförsvar erbjuds en tredje dos vaccin mot covid-19. Men det omfattar långt ifrån alla som tar immunsänkande läkemedel. Exempelvis vissa grupper med reumatisk sjukdom. Sen finns ju de som kanske inte riktigt finns i den gruppen som kvalar in så att säga på en gång. Och det är klart att där finns ju en oro för att inte få fullgott skydd. Det faktum att samhället är på väg att öppnas upp och att exempelvis rekommendationen om hemarbete tas bort ökar oron. Ja, det är ju just nu när restriktionerna släpps här om några dagar att man ska råka ut för att träffa på folk, större folkmassor, och man ska tillbaka till jobbet och träffa folk som kanske inte vaccinerade. Folkhälsomyndigheten beklagar oron men säger att beslutet kring vilka som ska få en tredje dos är fattat i tät dialog med vården. Här lutar vi oss väldigt mycket mot de läkare som har varit med i diverse olika diskussioner, och de kommer från en rad olika specialiteter för att kunna hitta vilka grupper som verkligen behöver detta. Och vi har nog upplevt att skrivningarna är så pass öppna så att man verkligen kan se till att alla som behöver det också ska få en tredje dos. Och de senaste dagarnas kritik mot att öppnandet av samhället sker för tidigt bemöter Anders Tegnell så här. Självklart finns det alltid en risk när vi gör förändrade rekommendationer att det kan bli en ökad spridning, och vi har ju hela tiden uppmärksam på det. Har diskussioner med regeringen om behovet att då eventuellt återinföra vissa restriktioner. Nästan alla regioner i landet börjar vaccinera barn i åldrarna 12-15 år redan innan höstlovet. Det här visar en kartläggning av SVTs Lilla Aktuellt. Vaccinationerna kommer i första hand att ske i skolorna runt om i landet, och flera regioner kommer att kräva medgivande från båda föräldrarna. Nu är det snart barnens tur att kavla upp ärmarna och vaccineras mot covid-19. För att få ta sprutan kommer flera regioner kräva ett godkännande från båda föräldrarna. Frågan om huruvida barnet själv ska få bestämma utreds just nu av Sveriges kommuner och regioner. Man kan bära på sjukdomen utan att man vet det. Och därför tycker jag att man borde ta vaccinet. En kartläggning som Lilla Aktuellt har gjort visar att 19 av 21 regioner påbörjar vaccinationerna redan innan höstlovet. Men någon vidare effekt på smittspridningen kommer insatsen inte ha, enligt Folkhälsomyndigheten. Att vaccinera barn har vi varit väldigt tydliga med. Det gör vi för barnens skull, inte för att stoppa smittspridningen i samhället. Nej, smittspridningen begränsas bäst genom insatser riktade mot andra åldersgrupper, enligt Anders Tegnell. De som är verkligen drivande i den här pandemin, det är ju yngre vuxna. Så för att stoppa smittspridningen så gäller det absolut att nå dem
runt 20% i de grupperna som inte är vaccinerade än. Det är det vi ska göra för att förhindra smittspridningen. Det är stora problem i tågtrafiken i södra Sverige på grund av en neddriven kontaktledning vid Hässleholm. Stoppet innebär inställda tåg och förseningar, och felet kommer inte vara avhjälpt förrän på måndag, alltså imorgon, uppger Trafikverket. Nu gäller det striden om den svenska skogen. För frågan om hur skogen bäst ska bidra till att rädda klimatet delar forskarvärlden. Den svenska skogsindustrin släpper årligen ut 80 miljoner ton koldioxid, och det är mer än all annan industri och trafik gör tillsammans. Flera skogsforskare vill idag stoppa all kalavverkning i Sverige så att träden får fortsätta att suga upp koldioxid. Andra forskare hävdar det motsatta, att fortsatt kalhuggning gör mer nytta för klimatet. Gör det här trädet mest nytta när det nu fälls för att bli nya klimatsmarta träprodukter? Eller vore det bättre för klimatet om trädet fick växa vidare? Här frågan om skogens roll i klimatarbetet är komplicerad och har lett till en hetsig konflikt mellan skogsforskare. Vi måste kraftigt minska avverkningen och lägga om skogsbruket från kalhyggesbruk så fort som möjligt. Andra forskare hävdar precis motsatsen, nämligen att kalhyggen och återplantering är bäst för klimatet. För att då vidmakthåller vi ju skogens förmåga att leverera kolföreningar som inte är av fossilt ursprung. Och vi gör det utan att vi egentligen ökar mängden koldioxid i atmosfären. Siffror från Naturvårdsverket och Riksskogstaxeringen visar att skogsindustrin, alltså allt från skogsavverkning till massa- och pappersindustri, släpper ut omkring 80 miljoner ton koldioxid per år. Det är långt mer än alla andra utsläpp i Sverige, trafiken inräknad. Men skogsindustrins utsläpp räknas inte in i vår officiella statistik. För hela den industrisektorn har nämligen ett undantag, eftersom skogen ju samtidigt bidrar till ett bättre klimat. Träden suger upp koldioxid och omvandlar det till syre. Och just därför är skogen också vår främsta chans att bromsa klimatförändringarna, om den får stå kvar, vill säga. Det menar forskare som Stig-Olof Holm. Den här stapeln visar hur mycket skogen tar upp av koldioxid. Men skulle vi inte avverka skogen finns en fantastisk potential att öka det här upptaget med ytterligare 80 miljoner ton. Det är Sveriges största klimatpotential vi pratar om. Ja, skulle träden få stå kvar istället för att bli virke och toapapper, så skulle våra skogar fungera som jättelika dammsugare av koldioxid. Men den lösningen, menar industrins försvarare, är både felaktig och helt orealistisk. Att skogsbruket på något sätt skulle vara städgumma åt hela mänskligheten, det känns underligt. Och inte ens i Sverige, där vi har mycket skog, så tror jag att man kan kräva att man ska liksom att använda skogen för att få lov att släppa ut ifrån andra sektorer. Det är en underlig tanke. Och mer om hur svenskt skogsbruk släpper ut stora mängder koldioxid kan ni se i Vetenskapens världsserie Slaget om skogen på SVT Play. 15 bilar har totalförstörts i en garagebrand på Marieberg under natten. Orsaken till branden är oklar, men polisen utreder det som grov mordbrand eftersom det utbröt i ett tättbebyggt område och lätt hade kunnat spridas till närliggande hus. Våran står ju där och det finns ingenting kvar utav den. I Kristinehamn ska en ny övervakningskamera motverka otryggheten kring centrum. I fjol sattes regionens första kameror upp i Karlstad som en del av regionens trygghetssatsning. Och den senaste har redan fått positiv respons från de boende i området. Det här är ju ingenting som tar bort den polisiära närvaron i området, utan det är ju mer ett komplementerande verktyg för vår verksamhet.
Nu pågår ett projekt för att göra det lättare för laxen att vandra uppåt längs Örekil och Munkedalsälven. Det här genom att man placerar ut grusbäddar och stora stenar ut med strömmen. Och då har vandrande fisk som lax havsöring möjlighet att ställa sig bakom stenen där det är då vad vi kallar lungvatten. Vilar sig och sen tar den fart och går en bit till i älven. Ikväll är det sista chansen att få åka med en av Lisebergs äldsta och mest klassiska attraktioner. Virvelvinden invigdes 1929 och efter 92 år är det nu dags för pension. Idag avslutades Centerpartiets stämma och efter 4 dagar står det klart att det som har uppmärksammats mest är besluten som inte togs. Särskilt när det kommer till frågan om friskolor. Vi förbereder rösträkning. Det blev inga begränsningar på vinstutdelning för friskolorna och inte heller mer insyn eller något slopat kösystem. Däremot blev det en stormig debatt som både centerpartister och socialdemokrater lär lägga på minnet. Det är inte värdigt en högt uppsatt centerpolitiker att anklaga stämman av att springa socialdemokraternas ärenden och använda sig av härskarteknik i talarstolen. Med en knapp majoritet valde man också att riva upp det 2 år gamla och mycket uppmärksammade stämmobeslutet om att omskärelse på pojkar inte ska vara tillåtet. För att kunna leva som till exempel jude i Sverige så är detta ett grundläggande kriterium. På det stora hela segrade som oftast partistyrelsens vilja. Men då körde gräsrötterna över den högsta ledningen. Som i beslutet som kan tolkas som ett första steg mot att lämna kyrkovalet. Men också i frågan om Centerpartiet verkligen ska ha sin stämma mitt under böndernas skördetid. Jag borde egentligen inte vara här, men det är jag. Och jag skulle vilja vara med på någon mer partistämma. Förr var vi många bönder i partiet. Inte lika många nu, men vi är fortfarande ett parti för de gröna näringarna. Då kan vi inte utestänga de gröna näringarna från den beslutsfattande stämman. På Island ser det ut som att den styrande koalitionen som leds av statsminister Katrin Jakobsdottir går mot en klar valseger. De 3 koalitionspartierna får 37 av alltingets 63 platser. Samtidigt tappar statsministerns parti väljare och hennes framtid på posten är inte helt självklar. Homosexuella par kommer inom kort att få gifta sig även i Schweiz. Detta efter att nästan 2 av 3 röstberättigade sagt ja till regeringens förslag om äktenskap för alla. Sett i hela världen är samkönade äktenskap endast lagligt i 29 länder. Det uppger människorättsorganisationen Human Rights Campaign. Nu till Storbritannien där det har rått kaos på bensinstationerna eftersom det enligt Transportarbetarförbundet saknas minst 100 000 lastbilschaufförer. Regeringen försöker nu lösa det hela genom att utföra tillfälliga visum till utländska chaufförer trots att de inte tycker att det finns ett problem. There's plenty of fuel. There's no shortage of the fuel within the country. So the most important thing is actually that if people carry on as they normally would and fill up their cars when they normally would, then you won't have queues and you won't have shortages at the pump either. Men köer och kaos har det varit vid de brittiska bensinpumparna i helgen. Och nej, det fattas inte bensin, det fattas chaufförer som kan köra ut bensinen. Problemen beror både på Brexit och covid-19 och oppositionen rasar. This is a complete lack of planning. No, we exited the EU. One consequence was there was going to be a shortage of HGV drivers. That was predictable. It was predicted. And here we are on Sunday. So I say to the Prime Minister, we need a concrete plan today to deal with this problem. Because otherwise this is going to go on till Christmas. För att lätta på den akuta krisen utfärdar nu regeringen 5 000 tillfälliga visum till utländska lastbilschaufförer. Nu till Italien. De kallas morsgrisar. Alla de vuxna italienare som bor kvar hemma. För 2 av 3 italienare bor fortfarande med minst en förälder vid 34 års ålder. Vi har träffat 47-åriga Christiana Moretti från Florens som är en av dem. Allora la sera quando abbiamo questa attività commerciale quando si chiude
si arriva a casa, siamo tutti insieme, bisogna preparare da mangiare. Mi piace per esempio i figli accanto, fare le cene con tanti, anche se poi posso essere stanca, però sono contenta. Christiana Moretti är 47 år. Hon är en av de över 6 miljoner vuxna italienare som lever hemma med föräldrarna. Ho una famiglia, ce l'avrei, diciamo una famiglia mia. Però siccome ancora non ce l'ho, si vede non è arrivato il momento ancora per me, allora preferisco stare ancora nella mia vecchia famiglia. Allora preferisco rimanere in casa con i miei genitori in modo che ci aiutiamo a vicenda. Eccoci. Tradition samt familjens stora betydelse i det italienska samhället är de främsta anledningarna till att bo kvar hemma. Men även många som skulle vilja flytta ut har inte råd. Den ekonomiska krisen i spåren av pandemin leder till att många blir fångar i föräldrahemmet. No, sai perché anche se io volessi andare a vivere per conto mio, qui in Italia non è facile perché uno stipendio non basterebbe per pagare neanche un affitto e neanche per prendere un mutuo, perché gli affitti costano cari, come minimo una casa anche di due stanze ci vuole 700-800 euro e dopo come fai a mangiare? O mangi o paghi l'affitto. Alla fine ti dico per come si guadagna ora in Italia, per come è cara la vita in Italia, sono le spese, preferisco stare con i miei genitori e godermi la vita. E non hai mai sentito che il fatto di non vivere da sola ti impedisce di incontrare le persone? E i miei genitori hanno questa casa in campagna, quindi spesso stanno via 3-4 giorni, quindi magari se io ho bisogno in quei 3-4 giorni mi godo un po' tutto quello che voglio godermi da sola. Ah, vedi, io sto benissimo, dormo ancora bene nel mio lettino, qui, perché qui c'è tutte le cose che più amo. Ci sono i miei idoli, quindi i miei sogni, e soprattutto c'è anche la mia famiglia. Quindi tutto quello che amo è qua, tutto quello che desidero è qui. Questo è il mio angolo. Nu vädret, en ny vecka står för dörren. Hur blir det, Tore? Jo, men det här varma vädret som vi har haft under helgen och soliga också, det kommer att få ge vika för en hel del regn. Men vi börjar med en blick över Europakartan. Och här ser vi att det är riktigt varmt kring Medelhavet på de flesta håll med 25-30 grader. Men det är också lite ostadigt på vissa platser med inslag av skurar och åska. Och sen utöver Atlanten så började det svepa ner lite svalare luft och den här luften kommer att börja föra med sig en hel del regn som närmar sig oss i Skandinavien så småningom. Men vi ska börja med att zooma in och ta lite detaljer för imorgon bitti. För på många håll kommer det ha bildats dis och dimma under natten och så har vi två stycken områden med lite mera moln. Och det är ett i sydväst och ett i nordost. Under förmiddagen så kommer diset och dimman lätta och många molnen kommer att börja luckras upp. Men en del moln hänger kvar både över Norrbotten men även i de sydvästra delarna av landet och det kan dra in en del skurar längs västkusten också. I övrigt så är det soligt väder som gäller och temperaturen kan stiga upp mot 18 grader. Om vi blickar framåt eftermiddagen och kvällen så kommer det börja tätna på lite med molnen i sydväst. Det drar också in lite flera skurar och senare framåt sen kväll och natt så kan det också dra in skurar med inslag av åska. Men i övrigt så är det klart väder på de flesta håll under natten men vi får in mer och mer tunna molnslöjor högt upp på himlen och de här vittnar om förändring i väderläget. Så under natten då närmar sig nästa stora regnområde och framåt tisdag mitt på dagen någonstans. Ja, då har vi regnet i ett stråk från Härjedalen och delar av Jämtland i norr och ner mot Blekinge i söder. Det kan komma ganska stora regnmängder lokalt i det här stråket. Men bakom så börjar det klarna upp igen. Framför så är det ganska täta moln. Men i landets nordliga delar så är det återigen en riktigt solig dag. Och sen när vi blickar framåt så ser vi att det här regnområdet parkerar sig mer eller mindre. Och molnen de kommer tätna i de nordliga delarna av landet framåt torsdag, onsdag, torsdag och fredag. Lisbeth. Tack så mycket.
för det, Tora. Och med det så lämnar vi över till kollegorna runt om i landet som ska ge oss lokala nyheter. Rapport är tillbaka klockan 22.40. Nu önskar vi en riktigt trevlig söndagkväll.